på för 10 år sedan, Magnus och jag, när vi jobbade i en organisation som heter Star for Life. Då kom hon hit som 17-åring och hade aldrig varit utanför Sydafrika förut. Sen dess har hon varit här i Sverige flera gånger tillsammans med en sydafrikansk kör som kallas för Star Choir. Så här har vi Tombi Chopede.